like Abbey Road. Take turns tonight, not turns to whatever we want. We're young enough to say, oh, complain about. Thank you.
sleep. Galna ljudet, ena position typ tusen gånger, hundra planer, beslut och ånger, saker som händer, sånt som kommer. I sömlöshet går jag 18 ronder, går upp ur sängen, öppnar ett fönster för pigg och sova, men trött på detta mönster, sänder en sig, lunkar av och hand, borde runka, det funkar bra ibland, men internet är ner och min fantasi känns just nu som Sinai. Jag måste hitta tiden och vila i, fan snart ska jag upp, jag har för lite tid. Jag snöar på att miljoner människor är vakna, fem tidszoner till vänster, undrar hur många som har sex i nu. Fett för dem, men jag blir knäpp i huvudet, hör tidningsbudet direkt med ljudet. Jag är tidigt ute i vestibulen, jag öppnar upp, vill snacka med han, men han är tung, han har schappat redan. Går ut i köket för att koka vatten, en riktigt lång tråkig bok i handen, en kopp kamomill och sömn är garanterat. Så pigg som jag är så tömmer jag väl hela, sätter mig fundera på tokat liv när jag inser att det är tobakskris. Shit, då får jag lägga mig och räkna på, kanske någon timme sömn är säkra då. Jag hinner blunda men kommer inte mer än till fyra, när jag kommer på att jag är sen med min hyra igen. Tredje gången detta året, slutsovet, jag går och tvättar håret, borsta flabben på med stassen, frukosten består av två glas vatten. Hur ska denna storyn sluta? Klockan är sju och jag ska ut på Möllevångs torg och kuta, dra på mig jackan, sätter mig ner, knyter vänster sko och sen Thank you.
när det är jul. När det gäller att ta och stå någon i min väg, ja då smäller det bra. Ingenting är heligt för nu hoppar vi upp. Ska man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Jag menar varför kompromissar, varför vi kan tugg. För någon annan gjorde det, ska jag vara lika dugg. När jag vill ha det bra som de rika har. Och de är hänsynslösa, är jag lika dom. Ja men de inte vet att jag inte har något att förlora. Som betänkligheterna för mig kan aldrig vara stora. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Kamma in bildningen, men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan, men man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka, men väga och ge. Jag ska göra vad jag gör och jag ska göra det gott. Och fortsätta till nu kommer och beröva min lott. För vem bestämmer rätt och fel när moralen är död. Och folk nådar ju varandra för sitt dagliga bröd. Staten backar bakom, företagen tar över. Och de pratar en massa prat med en snarliga lön. Så mycket skit att man kan 2 miljoner magar tör. Så de tvingar och simmar runt i ett torr av lögn. Sanningen är numera ett minne blott. Varje sak vi lägger till så försvinner något. Och ja, detta mina damer och herrar är vad vi är. Men jag hör gubbarna på tv säga de vill ha fred. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Mr. Student-TV, vad fan håller du på med? Alltså? Vad tror du att detta är för någonting? Amatörtimmen? Vad tror du jag betalar 1000 spänn i timmen för att du ska sitta här och experimentera med detta? Jag vill inte att det ska se ut som någon jävla... Håll det nere lite där bak, okej? Okay? And I told you about those dance moves. How many times I gotta show you? I helvete, alltså flytta dig! Flytta dig! Alla vill till himmelen, men så vill ju dö. Och kamma in bildningen, men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan, men man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka, men väga och ge. Och jag ska spotta pistlar som det. Var min sista dag och jag visste om det. Jag kanske hittar svaren i sista ronden. Har missat så många val att det visslar om det. Listan är lång den som vägen dit och dylikt. Kostar vad det vill, men säkerligen ett dyrt pris. Har tänkt på det med mesta, det är tydligt. Fel ju dyrt, det testar en psykiskt. Man får betala för allt som betyder något. Sån är lagen, inget alls vi kan fly från. Jag ser det jag ser och jag ser inget annat. Och det jag ser när jag tittar jag med rätt. Förbannad, vi är på väg någonstans. Och jag vet inte var, hoppas vi kan komma på det medan planeten är kvar. Fyla grejer, saker, är det något jag har. Men ändå så är jag på det, något att plåga oss bra. Jag menar riskerna är många, men de måste vi ta. För lidandet blir ännu större utan något kapital. Konsekvenserna spelar mig ingen roll. Den enda hjälp som jag kan få kommer ju inifrån. Och man kan fråga vem man vill, även de vänliga. Men ingen ära går att assistera femlingar. Så det hela resulterar i en nedåt spiral. Så vi kör det man och till en enig kvar.